inte. Det är för varmt. Jag orkar inte här. 5 minuter i solen. Och redan död. Titta, du är redan röd. Nej. Jag vill gå in. Alltså, det här går inte. Fy fan, vad varmt det. Vi får ta och... Vad varmt det. Mm. Här håller. Jag längtar till vintern. Åh, fy fan, jag längtar till vintern. Det är 20 grader här och jag steker sönder så... Kolla min arm. Jag flagar ju. Nej, men så gå in. Det här håller inte. Det är för varmt. Solkräm, det går inte sitta här annars. Ska jag säga så? Det är för varmt. Nu tar vi solkräm. Yes, sir. Ja, men var tar vi solkräm då? Här är ni. Vänta. Ja, men jag har grejer. Jag har den här. Eucerin, faktor 5. Skydda mot UVA och UVB-strålning. Nej, jag har ju fått näsfyllationer ute så det kommer inte räcka. Nej, men du vet, jag har fler styrsköter. Jag har Eucerin, faktor 30, sunscreen face. Till ditt ansikte. Ja, ah, det är väldigt mycket näsbrå alltså. Ja, okay, det här är... Jag har en till, men jag är tveksam att ska ge den till dig. För det här är starka grejer. Det här har bara provats med myror. Så jag vet inte om... Du kan dö då, fattar du? Då får du! Apoliva! Faktor... 80. Solörsen medlemmat skydd, opaformerad, 2 ml, skydd mot UVA, UVD och UVC-strålning. Ingredienser: lök, benitsol, dammtussar, polklor, sågspån, bladlöss, aqua, blommor, fästingar, grodlår, blodigt papper, metallspån, kaksmulor. Kaksmulor? Okej, ska jag ta det här? Ska jag ta det? Ja, men det är klart, ska ta det. Nej, jag tycker du tar den här. Den gör det i susen. Hörru, släpp solkrämen, hörru. Hörru. Det där är ingenting att ha, det är fan en leksak. Ska du ha den till? För att det är varmt, kolla. 80 grader. Sluta, lägg ner den här, det är bara för jävla leksak. Nej, det stämmer sig inte. Här bor vi i vårt avlånga land. Halva året är det kallt och vi längtar efter sommaren. Och sen kommer sommaren och då klagar vi och tycker det är för varmt. Ni får liksom bestämma, vad vill ni ha? Vill ni bo i Costa Rica eller vill ni bo i Sverige? Ni får ju bestämma, vi har ju vårt varierade klimat här. Vi vill ändå ha solkräm. Nej, jag fattar inte det alltså. Solkräm, det är för mesar. Vill ni se något riktigt? Här grabbar. Det är ananasolja. Det ser ut som Sprite. Ja, men det är inte Sprite. Ja, jag har några grabbar som skickar hit från Thailand. Jag kommer med sig små truckar, vet du. Volvos. 2 gånger om året ungefär så. Det är jag och 3 andra grabbar som köper det i Sverige. Va? Jag, Pettersson och Andersson. Och Kråken då. Ska jag visa hur det funkar eller? Ja, vi visar. Kolla här grabbar. Då tar man på det på huden så. Så börjar det bränna som fan. Men vi vill fortfarande ha vår solkräm. Det förstår jag. Du är fan helt störd i huvudet. Det finns bara en grej kvar att göra. Fan, jag kanske skulle ta solkräm då.